Jag har aldrig brutit mot lagen. Jag har det. Vilken artist har inte gjort det? Jag har aldrig haft en flört med en annan artist. Har jag absolut haft. Håkan. Jag har aldrig hånglat med en kändis. Jag har aldrig skämts över ett samarbete. It's like I really don't want to tell you this one. What's kiss at? Peed.